Nu ska du helt ner och helt upp. Ha? Helt ner och helt upp. Ja. Du är klar? Ja. Klar, färdig, gå! Två reps, 12 sekunder. Tre reps, 20 sekunder. Fyra reps, 30 sekunder. Fem reps, 38 sekunder. Sex reps, 50 sekunder. 54, 55, 56, 58, 59. Där är tiden ute. Du kan fullföra lyfta. 7 reps. Bra det. Du får